Nästa är ju, skriv ett uttryck för rektangelns omkrets. Omkrets är 2 multiplicerat med basen. Addera med 2 multiplicerat med höjden. Så har vi 2. Basen är 2x addera med 3. Hittar jag där. Och sen addera med 2 multiplicerat med 5 höjden. Så vi måste multiplicera in. Så har vi 4x. 2 multiplicerat med 2x och sen vi har ju 2 multiplicerat med 3, det är 6, addera med 10. Så har vi 4x, addera med 16. Och arean är ju basen multiplicerat med höjden. Och basen är ju 2x, addera med 3. Och höjden är ju 5. Om jag ändrar den så har jag 5 multiplicerat med 2x addera med 3. Då har jag 5 multiplicerat med de båda termerna så har vi 10x addera med 15.